Hej hej allesammans, då har vi börjat dagens film och idag tänkte jag bjuda på lite godis. Hela vägen från Taiwan. Ja, ja. Okay. Och jag tror att Jossan får börja och välja vad hon vill testa. Jo, där ligger det. Well, actually this is from Taiwan. Oh really? Luktar det gott eller? Nej, det luktar fisk. Det var gott. Det var gott. Tycker du att det här var gott? Nej. Det var inte gott va? Jag tror att hunden tycker om det här. Det finns istället för chips som måste du äta det här varje dag. I don't like it. Det var väldigt klibbigt var det. Ja. No, no, no. Bläckfiskpuss. Okej. Vad får du för betyg? 1 till 10. 0 till 10. 2 av 10. 1. Jag tycker den är 3 av 10. Me. 8. 8. Hon tycker den är 8. Kan jag ge det till hunden? Ja, jag kan ge det. Eller? Jag bara, vill du ha med eller? Åh, hon tycker om det. Hundgodis. This is a cookie we eat. When we were kids, parents give the to the kid and then you say, oh, if you behave well, we will give you one. Alltså, i Taiwan, om barnen är duktiga, då får de det. För den heter duktig. Okay. Så du kan inte få. Man får så många man vill. Det ska ta slut. Den här var goda. Ja, den var mycket bättre än den i alla fall. Lätt. Ja. Jag gillar kokos, ja. Men inte just one. Inte den här. Jag tyckte om den här. Ja, men smakar det inte lite ostbåge eller? Jo. 7. 7 av 10. 8. Jag tycker den var typ 6 av 10. 6? Ja. 6. Jag är inte så förtjust i sån här ostbåge. For me this is 7. 7. Men det är skalig där. Jag vill ha dem igen. Bara jättestarka. Oj. Jag kan krypa då. Bra, starka de var. Men vet ni vad? De var jättestarka men det är en väldigt god skal. Jag tycker det här var bra. Det gillar jag. Original flavor is really good, but this is spicy. Ja, den finns utan kryddstarka. Jaha, gör den det? 5 och 10. Ja. 7. Du är generös idag så länge det inte är bläckfisk. 9 av 10. What? 9. 9. Me also 9. 9. Vad har du hittat nu? Maskar. Maskar? Nej, inga maskar va? It's noodles. Kan man äta det till... Det här var gott. Om man kan äta den här till köttbullar. Ja, men det är ju nu. This is just some thing you eat when you watch TV or when you drink. Vad tycker du eller salt eller vitamin? Ja, men jag är inte på den här. Jag håller ju inte med någon. Men vi ska äta det här tillsammans. Nu är min spot på dig. Nej, men precis. Ta det, take it. Jossan, betyg? 8. Nej men 8 faktiskt. 8. 2. 2. Why? Den är ju skittråkig. Det är bara torra nudlar. Den här är bäst. Den är 9 av 10. For me this is also 8. Jag tror inte alla då. Spar lite grann. Too much. Okej. No. Okej.
9 och en halv. Oj, just wow. Det. Vänta. Men 9 då, 9 typ. 9, 10. Den är bäst. 9. 9. Ja. 9, 9, 9, 9. Den ser godast ut. I like that one. Ja, den är god. Jag tycker att choklad är min favorit. Det ska vara maräng nästan. Ja, den är lite som maräng. Den är maräng. Den var jättegod faktiskt. Mm. Ja, men Jonas, ni tar allihopa det. Ja. Du tar ju allihopa det. Det är klart för att äta. Mitt partytrick. Okej, Jussan, vilket betyg? 11. 11 av 10. Den var bäst. 10. 10 av 10. Jag säger väl 9 av 10 då. What do you think? 9 av 10. Hon tycker det var 11. Om hon bodde i Taiwan skulle hon bara äta såna här varje dag. Okej, okay, då har vi testat alla. Alla tyckte den här var godast eller? Vilken var äckligast då? Det var det första, nej tack. Den är din! Nej tack! Du får den av mig! Nej tack! Men jag köpte den hela vägen från Taiwan och tagit med den som present bara till dig. Oh. Nej, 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 nej! Det står på den! Jaha. Can we have beer? I like to eat this beer so much. Jussan, du måste ha eat something more. Vad sa du? Förstår du inte engelska va? Vill du äta någonting mer? Nej, this is mine. Okej. This is mine. Åh, de här. Hör du? Nej. Det är de. Det är de som var bäst. Onion. My fish!